då är det dags att texturera modellen. Och då ska vi ju nå något sånt här resultat. Och då har vi ju våran UV-mappade modell och vi har gjort en UV-snapshot. Så vi går till Photoshop och så öppnar vi UV-snapshoten som vi har gjort. Den hittar vi på Documents, Maya, Projects, Wagon och under Images finns den. Så öppnar vi den. I bästa fall, där är den. Så vi sparar direkt den här som en PSD-fil under Wagon. Vi går till Source Images och så kallar vi den här för Wagon Texture. Och så ser vi till att det är PSD-format, Wagon Texture, Save. Jag kan skapa en solid color här som vi gör lite mellangrå som vi placerar under här. Kan vi se det här röda. Till den här trätexturen så kommer det bli lite svårt att se. Så jag kontrollklickar på symbolbilden för layer 0. Kontrollklickar på den. Och så gör jag en ny solid. Solid color och den här gången så väljer jag en gräll gul färg. Dubbelklickar och kallar lagret för UV och så kan jag slänga den där layer 0. Så. Och så skulle det då vara trä textur på de här. Och sen så även då juldelarna och så var det lite metall här uppe. Det finns bilder här i vårat projekt under Original Artwork. Så finns det några bilder som följde med och Wood 1 här. Den kan jag dra in i Photoshop. Så. Där och den här nu då, den här bilden, den är gjord tileable så att den är likadan i början och slut så att den går att upprepa. Det kan vara praktiskt. Så jag tar tag i den här, håller över min Wagon Texture och så släpper jag. Se till att lagret då ligger under UV så jag kan hitta rätt där. Zoomar in lite grann, kommer Spacebar och så flyttar jag ner den här dit. Håller in Alt-knappen om jag har Move Tool, Alt-knappen och Shift så kan den flytta åt sidan. Så där, så snappar den bra där. Så här kommer det täcka, men den behöver ju även vara ovanför här. Så då kan jag ta tag i den här och håller in Alt. Och så flyttar jag upp, släpper Alt-knappen, flyttar lite till den snappar där. Tar tag i den här, då håller jag in Alt och Shift, ups, Spacebar. Nu flyttar jag ner utan Alt-knappen då med Shift, så. Och nu täcker den ju alltihopa, den ska ju bara täcka de här delarna. Så de här sista, då behöver jag göra en mask till dem. Så då tar jag, håller in, väljer Polygonal Lasso Tool. Och så klickar jag här, där, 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 där. Och så går jag runt. Och sluter den där. Så. Copy den sista jag gjorde, den här. Så klickar jag på Layer Mask. Så. Så kontrollklickar jag på den här symbolbilden för masken. Och så kan jag gå till nästa lager och så gör jag en mask även där. Fast det var den där. Kontrollklickar, den där och en mask. Så. Så då har vi den här, om vi tittar på. Det är en annan typ av, en viss typ av trätextur. Och sen ska det vara lite mörkare till juldelarna då. Och då kan vi ta in den bilden genom att gå på File, Place Embedded och så går vi till Original Artwork
Och så väljer vi den som heter Wood nummer 2, Place. Så trycker Enter. Och då ligger ju den bakom, så vi flyttar den upp. Så tar Move Tool, tar tag i den bilden, flyttar upp hit. Control och Spacebar, drar med musknappen för att zooma lite. Så. Alt-knappen för att dra dit. Och kan vi göra mask även här. Så då tar jag den här Polygon och Lasso Tool, klickar här, här, där, där, där. Selecta runt. Och så tar jag den första här, gör en mask. Kontrollklickar på mask-symbolbilden, går ner till Wood 2 och så gör jag en mask även där. Så. Och det som är mitt emellan här, det spelar ingen roll, det kommer ju inte synas med någon. Och så hade vi det där som vi skulle ha lite metall-look på då. Det är väl samma sak, vi går på File, Place Embedded. Och så väljer vi Metal, Place. Trycker Enter. Och den här ska ju vara där borta, men den är ju rätt stora mönster, så jag tänker jag skala ner den där. Så då går jag på Edit, Free Transform, och så tar jag tag, skalar ihop den där, gör den liten helt enkelt, flyttar med den upp hit, zoomar in, ja, skulle kunna vara så där. Enter, zoomar ut. Så sparar den här, save, och då är det ju fortfarande i PSD-format. Maja vill ha inte PSD utan PNG till exempel. Jag släcker nu det här gula UV-lagret och så går jag på File, Save As, markerar Save a Copy. Så se till att jag står i Source Images, väljer PNG-format och så istället för att så får den heta samma som min PSD-fil, fast den då blir PNG-format här. WagonTexture.png. Save. Och OK. Så går jag tillbaka till Maya. Öppnar Hypershade med den här lite runda symbolbilden. Så. På vänster sida här så står det Blin. Det är materialet som jag vill använda. Klickar upp den. Markerar namnet här och kallar den för Wagon Understroke MAT för material, trycker Enter. Istället för dess färg här så klickar jag på mapping-symbolen där, väljer en filtextur och så browsar jag här efter Wagon Texture PNG. Tar Open. Markerar materialet igen och så ska jag sänka, för den blir lite väl blank den här. Så jag sänker specular roll-off lite grann och reflectivity. Så. Så. Och så kan jag ta och stänga den där. Selektar hela min vagn. Högerklickar. Går på existing assign, existing material, wagon material. Så. Och så måste jag klicka siffran 6 för att se. Och då är ju allt bra utom... Aha, titta. Jag har satt dem där. Jag valde fel där. Ja, då får vi justera det helt enkelt. Så kollar vi på Windows UV Editor. Så, och så... väljer vi UVs och så väljer jag den där. Nej, precis. Den där ska jag välja. Aha, det är den här uppe. Så jag måste byta plats på den där helt enkelt. Och då
gör jag det helt enkelt i Photoshop här. Så jag toggler tillbaks till Photoshop, tänder upp min UVs. Så, och då ska i så fall den här metalltexturen, jag flyttar den överst, den ska ju vara där. Så, och sen så skulle jag behöva ha lite trätextur här nere då. Då plockar jag väl lite trätextur helt enkelt genom att gå på File, Place Embedded, och så tar vi under Original Artwork, så tar jag Wood 2. Jag skalar ihop den lite grann. Så, Enter, flyttar den dit. Så lägger den sådär. Jag kan helt enkelt flytta den på det här viset, så den inte täcker någonting. Alternativt göra en liten markering runt de där, se till att Wood 2 är med, göra en mask. Så. Sparar. Save. Släcker den gula. Ta med oss den här genom att ta Save As, och vi får ta Save och Copy. Välja PNG-format. Markera den här, så vi skriver över den. Save, Replace och OK. Och så går vi till Maya. Och så kan vi högerklicka och ta Material Attributes. Wagon Material, går till den här Color, och så tar vi Reload här. Högerklickar, Object Mode. Så, nu stämmer det. Så, då är den färdigtexturerad.